Ja, nu sitter vi här igen. Ny vecka, nya möjligheter, ny video och jag ska börja med att tävla ut handtagen. Jag tycker inte om att vänta med sånt till slutet av videon. Så vi gör så här. Jag har fått 10 kommentarer. Kommentaren som kom först blir nummer 1, kommentaren som kom sen nummer 2 och så vidare till den sista som är nummer 10. Nu kikar här. Videon är här med kommentarerna. Och sen här på random.org har jag knappat in 1-10. Och så trycker jag på generate så kommer det komma en siffra. Och den så siffran motsvarar en kommentar och den kommentaren vinner. 1. Vilket betyder att den första kommentaren vann. Och den första kommentaren skrevs av Axel Tuvesson. Grattis Axel! Nya fräscha handtag. Kul! Jag hade ju ett annat paket också. Det här som jag inte hade öppnat förra gången. Så jag tänkte det är dags. Grip Grab sponsrar mig i år igen. Mångårig sponsor faktiskt. Grip Grab är ju specialister på handskar. Så de förser mig med material. Supertacksam för det. Kul att Grip Grab är tillbaka. Eller tillbaka och tillbaka. De har ju funnits hela tiden. Men nu kör vi Grip Grab alltså fortsatt. Även säsongen 2023. Jag har cyklat också. I helgen blev det race i källaren på söndagen. Lördagen hade jag faktiskt mestadels ryggont, men jag körde lite lätt på cykeln i källaren också bara för att mjuka upp kroppen lite grann efter fredagens långpass. Jag var ute, ja, från dörr till dörr tog det över 5,5 timme. Jag har såklart filmat lite grann i veckan också, så istället för att ni ska höra på mig babblande så kan ni se på det som kommer här. Första morgonen på länge som jag tränar. Ingen Swift Racing ligger i morgon, så att det är väl bara att passa på. Kör en plattform jag inte brukar köra på. RGT Cycling, ska köra 25 km. 6 varv med Paterberg, tror jag det är. Paterberg. 6 gånger. Så. 1 minut till start. Det blir svettigt och kul det här. Nu startar vi veckan. Femma oss loss. Det är jobbigt det här, snart halvvägs. Då är vi inne på tisdag, andra dagen denna vecka. Jag har dukat upp lite gröt och mackor. Har faktiskt tagit ledigt från jobbet idag. Tänkte unna mig en ledig dag, lite längre pass. Superfint väder nu då, 8 grader och regn bara för att jag tagit ledigt. Så kan det vara. Så nu tänkte jag käka lite. Sen ska jag montera mitt nya drev. På träningscykeln, jag tänkte jag ska slita på den när det ändå är regnväder. Då tänkte jag testa de här nya strumporna från Sirocco som jag hade fått. Jag har beställt 2 par olika, svarta och gråa. Det ser ut som att de är likadana, det är bara färgen som skiljer. Storlek extra large till extra extra large. Och jag har storlek 42. Så de är kanske lite små i storlekarna de här strumporna, men då vet ni vad som passar för mig. Och så är det ju perfekt väder för att testa regnjackan. Så, ja. Skönt att få till ett långpass också, det tror jag att jag behöver. Det har känts rätt frustrerande det här med träningen efter covid, att jag inte kommer upp i den nivån som jag är van vid. Så jag tror att lite distanspass, lite ledighet, samla ihop mig. Så kommer jag tillbaka starkare efter den här veckan. I alla fall min förhoppning. Så nu ska jag käka lite havregrynsgröt som jag brukar äta till frukost. Egengjord lingonsylt. Vi har ju plockat inte bara svamp utan jättemycket lingon också. Och eftersom jag ska köra långt så kompletterar jag med ett par mackor idag. Annars brukar det vara gröt som är standardfrukosten. Men nu är det dags att käka så jag kommer iväg. Häng på! Ja, mikrosen istället. Min MTB hade jag lånat ut sadeln på också. Så det blir lite för mycket meck där för att det ska vara värt det just nu. Så jag hade ändå tänkt köra mestadels grusväg. Så jag får försöka hålla mig till bara grusväg. Regnjackan är på. Så här snygg var den in i 10. Känns bra än så länge. Den har en fiffig sån här dragband här nere. Så man kan spänna åt den. Om man skulle vilja det. Dragkedjan är också sån här som är skyddad.
så att det inte ska regna in vatten där. Så det känns bra. Det blir fint det här, det är ett lätt regn och jag har klätt mig varmt så jag hoppas hålla tempen uppe. Annars får jag väl öka farten, enklaste sättet att hålla värmen kan jag tänka. Men nu ska vi inte spendera mer tid här utan vi rullar på så vi kommer igång med det här passet. Ja, det blir fint det där. Uppehåll en stund men sen kommer regnet tillbaka så det ordnar upp. Kommer hem här efter ganska precis 4 timmar. Bra känsla. Bra energi. Kul pass. Mestadels grusväg men lite stig också faktiskt. Då. Någon asfaltsbit. Klockan passerar precis 4 timmar. Dags att gå in och käka. Nu är man hungrig. Först tvätta cykeln. Så det inte blir... Torsdag morgon då och Le Peloton avklarad. Cyklade sen vidare till jobbet så känns bra idag. Nu märker man att det är mörkare på morgonen också. Klockan är ju 8 nu men fortfarande inte helt ljust. Kul att köra med grabbarna. Skvätta lite. Klara oss från regnen också. Det skulle regna på morgonen men det var uppehållande tills jag kom till Borlänge faktiskt. Och nu är det dags att jobba. Sen blir det lite bil hem idag faktiskt. Jag tog bilen till jobbet igår och cyklade hem från jobbet. Idag tar jag bilen hem. Ikväll är det cykelmöte. Imorgon är jag ledig igen så jag tänkte köra ett till distanspass på fredag. Det är lite ska jag lova. Men dags för jobb nu. Kul att cykla. Jaha, då är vi inne på fredag och jag är ledig igen. Det är andra dagen den här veckan jag tar ledigt från jobbet för att cykla faktiskt. Har valt min fin cykel, fin MTB. Tänkte först visste inte vilken cykel jag skulle köra. Sen tänkte jag, det är ändå uppehåll så då kan jag köra med min fin cykel. Så när man byter om så börjar det regna så nu är regnjacka på men jag kör med fin cykel ändå. Ska ut och leta lite stigar vilket är ett kul sätt att fördriva tiden när man tränar. Så jag ska testa lite olika alternativ kring Rog tänkte jag, norr om Rogsjön. Nära Bjursås för er som vet var det ligger. Har precis matat kaninerna också. Så de är mätta och belåtna en stund. Igår var det cykelmöte med Svenska Cykelspelens arrangörsbolag kan man säga. Där vi tävlingsledare var med också. Bra diskussioner, kul möte. Kul att det händer grejer. Nu möter varje vecka. Så, jag rullar på redan nu. Men nu kör vi. Tänkte köra ungefär 5 timmar så det blir kul det här. Det är inte snabbt, men det här blev stiguppfäckartur. Lite äventyr helt enkelt. Kändes ändå bra hela vägen. Hittade jättemånga fina nya stigar som jag måste köra igen sen. Så, bra pass. Nu är det lite hungrigt här, har gått på. Nästan en flaska saft och en powerbar, så nu blir det väl middag för mig. Skönt att få upp ett 5 timmars pass, det var banne mig inte igår då. Men nu tar vi helg. Hej!